Ja, Hillevi Engström, nu tar du över efter Mona Sahlin. Har du fått någon överlämning? Ja, jag har ju träffat den nationella samordnaren som nu är tillförordnad vid ett par tillfällen, och jag har också haft god hjälp av departementets tjänstemän på olika sätt, så att jag tycker att jag har fått en grund att stå på. Jag har fått en lunta material att sätta mig in i, så att jag har ju läst litteratur för den här sommaren, kan jag säga. Men du har inte träffat Mona Sahlin? Det har jag inte gjort. Vad enligt dig är den viktigaste formen extremism att prioritera just nu? Jag tror inte det går att säga att någonting är den viktigaste eller inte. Alltså, när människor blir drabbade av våld, då är det fruktansvärt för var och en. Och det kan vara för den enskilda personen som åker tunnelbana, som blir hotad för att han eller hon har annan sex, är homosexuellt, för att nämna någonting till exempel. Eller för den flykting som bor på ett boende som fattar eld. Eller för den yngling som åker iväg och mördar oskyldiga människor i Syrien. Så det går inte att dra en gräns för det. För mig är gränsen när man tar till våld för att påverka. Då det är det som är det mest prioriterade. Mona Sahlin uttryckte ju stark kritik mot kommunerna att de inte hade gjort tillräckligt. De hade inte fått på plats de här handlingsplanerna som man hade velat. Hur ser du på det? Borde man ha kommit längre? Nej, jag vill inte heller liksom instämma i den kritiken. Många har gjort väldigt mycket. Många gör saker och har kommit en bra bit på väg. De andra måste vi jobba med så att alla kommer på banan. Jag vet också hur pass tufft det är ute i kommunerna och hur många uppdrag man har. Jag tycker vi ska ha en bra dialog och bygga på samförstånd och förståelse och att fler gör mer. Men jag tycker att man har kommit en bit på väg, men mer som sagt behöver göras. Det har varit en hård debatt kring hur man ska hantera de här personerna som då rekryteras av den här typen av rörelser, extrema rörelser. Ska det vara straff eller ska det vara hjälp? Vad är din linje här? Ja, för mig är det ju så att man måste ju alltid stödja personer på olika sätt. Men för mig är det ju jätteviktigt, har man begått ett brott så ska det också ske en påföljd. Det är ju den principen vi har i ett rättssamhälle. Sen när man är inne i rättsväsendet, då sker det ju också behandling och påverkansprogram på olika sätt så att man inte återfaller i brott. Men vi måste kunna göra både och. Och min uppgift som jag ser det är att faktiskt förebygga så att färre dras till de här extrema organisationerna som har våld som metod. Såväl den vänsterautonoma som den högerextrema nynazistiska rörelserna där man använder våld som den islamistiska våldsbejakande extremismen. Men kan vi jobba mer så kan färre individer dras in, och det måste vara det som är fokus. Du satt ju som statsråd i regeringen Reinfeldt. Hur väl funkar din partitillhörighet då med den rödgröna regeringen idag? De här frågorna är oerhört angelägna för alla partier i Sveriges riksdag, och det känns tryggt för mig att kunna stå bakom och jobba med de frågorna. Så vi behöver samarbeten, breda samarbeten också mellan olika partier. Vi kunde läsa häromdagen att en lokal stödtelefon i Eskilstuna inte hade funkat, utan man hade lagt ner då utan att informera uppåt. Vad tycker du om det här? Jag vet inte vad som hänt i det där enskilda fallet, men bara det att man har startat upp en lokal stödtelefon i en kommun, det är ju fantastiskt bra. Sen varför det inte har fungerat, det kan inte jag uttala mig om. Men Eskilstuna har säkert kommit en bra bit på väg. Jag tror inte så många kommuner har gjort ansträngningar så pass långt. Det nationella samordnaren har gjort, och det är viktigt att säga, det är ju en nationellt av Röda Korset, så är man orolig för de här frågorna. Om man är anhörig, man oroar sig för ett barn till exempel, en ungdom, eller man är lärare, då kan man ringa till den nationella stödtelefonen, och det är någonting väldigt påtagligt och konkret som nationella samordnaren redan har igång. Och avslutningsvis, hur mycket vet du om våldsbejakande extremism och varför är du rätt person? Ja, jag tror att jag har en ganska bra gedigen bakgrund från hela samhället. Jag känner till myndighetsstrukturen väldigt väl, och jag har jobbat på politisk nivå, både riksdag och regering och lokalt. Framförallt så jobbar jag ju lokalt nu i kommunen. Sen är det så att i det här sammanhanget så har ju vi tillgång till de främsta experterna inom forskningen, Försvarshögskolan för att nämna någon, men universitetsvärlden, praktiker, myndigheter. Så att gott om experter finns det. Stort tack.